allihopa och god morgon. Klockan är 7:20 och idag åker jag till Spanien. Men jag tänkte att jag innan där skulle öppna och testa lite influencer-kollektioner. Det är lite plagg från Hanna Schönbergs kollektion. Det är några plagg från Chloé Chutual. Och det är flest plagg från Moa Mattssons kollektion med Nike. Så vi sätter igång direkt. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi är äntligen 50 000. Det är sinnessjukt. Tack så jättemycket för att just du följer mig. Och att jag kan få göra det här varje dag. Jag är så tacksam för det. Så vi sätter igång med paketet. Det är inte litet. Hur kom det här ens hem till? Just det, jag hämtade ju det här nere. Och de känner mig liksom. Where to begin? Här har vi en jacka. Style pocket detail short jacket. Den är lite lurvig. Jag tror den här matchande kjol. Om jag inte minns fel. Mitt hår. Jättefin. Som sagt, det är lite samma skärning som Avora jackan. Okej, jag ber om ursäkt över mitt hår. Att det inte är fixat. Men, jag bara på mig ett linne. Hallå, t-shirt från Gina eller Big Book. Byxor från Lindex. Och så ska jag bara se hur den här jackan då sitter. Om det är någonting för mig. I would say no. Eller hur? Den här gjorde ingenting. Kanske inte heller med de här sådana kläder. Kanske inte ska ha liksom stort. Utan att kanske rinner och ha någonting tajtare ner till. Men det är nog inte rätt kappa. För om man ska ha en stängd eller kappjacka, då ska det se ut så här. Och det tror inte jag att jag vill ha. Är det här för mycket här? Det blir mindre. Så. Ja, nej men vi måste nog tacka nej till den här jackan, eller hur? Ja, nej, det här var inte bra. Här har vi från Chloés kollektion. Det är cargo trousers. Oh my god, vad snygga. Ser ni de här? Så jäkla cool färg. Och så drar man åt här nere. Så vi ser lite hur jag stylar dem här. Här är den matchande jackan till cargobyxorna. Chloé Schutterman. Så jäkla cool. Bred, oversize. Så, då var det jag som drog loss den här. Jag skulle bara, som man spänner åt. Men den gick, den satt inte fast, nej. Så sköna byxor. De funkar ju även om de inte är spända. Får se om de här går att spänna utan att de går sönder. Eller blir de för korta? Men, åh hjälp! Alltså de här banden kommer ju dingla i marken. Det här är inte samma material. Men de passar, men det är inte samma material. This can be nice. Alltså väldigt, väldigt snyggt. Jag känner mig lite som Aladdin. Jag ser så oproportionerlig ut. Eller jag vet inte, det ser bara random ut. Med byxorna. Jag vet inte. Det ser inte ut som min kropp. Men jag tycker att den här jackan är svinsnygg. Så jag testar den tillsammans med någonting annat. För de här byxorna kan jag inte ha. Än att de måste gå sönder. Det här är ett par tajta kostymbyxor. Tajta, det ser ni. Från Chiquel. Mitt ansikte är så klart. Men frågan är om den här är typ för kall. Alltså den kommer ju inte funka länge i höst liksom. Det är ju någon vecka till. Men väldigt snygg så här.
måste jag säga. Så det är mer typ som en tröja mer än en jacka. Kanske snyggt att ha liksom ovanför små klänningar. Men det är till våren typ. Så nej. Nej, nej. Här har vi en jättefluffig tröja. Gud vad härlig. Rätt färg tror jag. Jätte, ja, vidare armarna. Bara gosig liksom. Då testar vi den här. Alltså så fin, men så jäkla lång. Den är nog lite för oversized. Hur ska man ha den? Jag hade inte velat ha den. Alltså i och med att den är så vid i ärmarna hade jag nog velat ha den kroppad. Alltså gå hit typ. Det här hade varit väldigt snyggt, eller hur? Men nej, men man kan vika in. Ja. Men nej. Nej. Men eller så... Det blir liksom för mycket. No. Eller hur? Nej. Vi har en kort knitted dress från Moa Mattson-kollektionen. Vida ärmar, vanlig skärning här uppe, lite, ja, lite högre. Hoppas den här inte är för kort, det finns risk för det. Men liksom jätteskönt, mjukt material. Sen har vi en till jacka, kappa. En svart i twill, kallas väl det här. Tweed. Lång rock kanske är det. Jäklar. Okej. Okay. Jag tror att man med den här klänningen ska ha skärp. Men den liksom ger inga former. Gud, jag känns negativ. Jag brukar gilla alla kollektioner, det vet jag ni. Men det här har liksom inte för lite liksom form. Materialet känns lite så här att om jag tvättar den här, man kanske inte ens får tvätta den, men då kommer den inte klara sig. Nej, men du måste se att den liksom faller, det går inte in någonstans. Dessvärre. Så ja, det smades verkligen. Vi testar rocken. Jag är så varm. Alltså jag... Och snart kommer jag ännu varmare för att vi åker till Spanien idag. Okej, den här var snygg. Ja, men vi åker till Spanien idag. Det är därför jag är uppe tidigt. Kanske jag sa. Torrevieja är 9 dagar. Det kommer bli otroligt. Men så svårt att avgöra när man har en klänning på sig om det här är tillräckligt bra. Det känns typ för lång. Och för smal eller något. Jag vet inte. Det känns inte helt rätt. Nej, jag har ju typ aldrig haft en svart kappa. Eller har en svart kappa. Men den är med knytband i mitten. Det gillar jag. Men jag tror att så här silhuetten inte passar mig. Riktigt. Det här var en så himla oväntad tröja. Som har... Ja, ni ser, den är liksom längre i linne, den är liksom inte kroppad. Det känns lite som att vi går ifrån det här kroppade. Jag vet inte om vi någonsin kommer göra det. Men ja, jättecool. Och lite vidare ut här. Oh, we have some pants. Low waist detail suit pants. Jag vet inte om det här är någons kollektion. Jag tror att det är Moas kollektion. Jag är inte säker. Massa knappar överallt. Okej. Okay. Först och främst, byxorna. Jag gillar inte lågmidjat. Usch! Jag visste nog inte att det var lågmidjat eller att det skulle bli så lågmidjat. Men alltså fy, jag inte gillar lågmidjat. Jag vill att det ska gå in här uppe, inte här nere. Bra längd, sköna. Sätter du bra i rumpan med mig. Men den här toppen är så jäkla gullig. Håller den inte med? Den är romantisk. Jag tänker det här med en svart kjol, strumpbyxor, höga stövlar. Har en svart kjol? Nej, det har jag inte.
Jag har inte någon svart kjol här uppe. Jag måste ner till min höstgarderob. Jag tror att jag hade hämtat upp allt. Men ja, det här fungerar också tillsammans. Håller inte med. Alltså den var så fin att det går in här och ut. Man liksom behöver inte känna att man ska gå runt i en svintajt topp eller något. För att det här sitter så här och det känns så himla trevligt. Så gulligt, så lyxigt. Vi har en lång klänning. Den här kanske är perfekt att ha på sig idag när man flyger. Men ja, jättelång, jättemysig, långärmad från Moa Mattsson-kollektionen. Vi har en sjuk trenchcoat. Jag tror är Hanna Schönberg. Oj, oj, oj. Så här ser det ut, jag får plats, knappt plats. Wow, den här känns riktigt, riktigt bra. Okej. Den här är varm. Men den är perfekt, alltså till hösten och vintern. Att bara slänga på sig när som helst, med BH kanske. Men den är super, super skön, super fin. Dock är den inte så tight att man får formerna. Utan den är liksom mer loose, vilket är bekvämt. Och liksom man kan gå, ifall, det känns som så här ett bra plagg om man ska gå runt i en stor lägenhet och städa typ. Men också ha det på jobbet. Men ja, vi testar den här. Den här var inte kort hörni. Och jag är 1,71 och den här är så lång. Men så jäkla snygg. Alltså den här färgen är ju väldigt, väldigt kall beige. Alltså gud, den känns så rejäl. Oj. Det är inte fint att ha så här symmetrisk. Måste vara lite mer så här kanske. Ja, nej men alltså. Hur ser det ut? Alltså i den här jackan ser jag ut att vara 1,50 typ. Man ser ut att vara Hanna Schönberg liksom. I och med att hon har alltid sådana här oversize. Då ser hon så himla petit ut. Och nu ser jag petit ut. Men alltså så himla himla fin. Vad känner vi? Is it a yes? Alltså det dock när jag går så kommer jag skrapa upp mot insidan av jackan. Hur kan den vara så lång? Det är helt sjukt. Men den här gud vad svårt. Kanske. Här har vi en riktigt höstig kjol. Gud vad fin. Alltså tänk er den här med, jag tror jag har matchande kavaj. Med liksom höga boots och strumpbyxor. Alltså en perfekt kjol till liksom alla möjliga plagg från Moa Mattsson. Passade jackan till kjolen. Wow, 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 vad fin. Knyter i midjan så att det blir liksom figursydd. Vaddar i axlarna. Jag har velat ha en väska så länge. En stor väska som inte är typ en tygväska. Och här har vi en stor sådan. Perfekt till dagens flygning. Så det här är då från... Jag vet inte. Jag tror att Hanna Schönbergs kollektion. Mm-hmm. En titt. Okej. Okay. Look at. Oh my god. Kjolen är nog lite, lite kort. Men den här kavajen till. Alltså den är så snygg. Alltså jag behöver inte ha någonting under. Alltså skärningen. Knappen där, axlarna, att det går in. Nu har jag någonsin varit så sexig i bara ett plagg? Typ inte. Alltså nu vill jag, just det, jag kommer ha kontor i oktober. Och när vi kommer hem från Spanien. Det här är perfekt att ta på sig på kontor. Så det här känns otroligt.
Just det, väskan. Är den för stor? Den är väldigt stor. Jag vet att Mango har, alltså för Felicia köpte väskan på Mango och att de är svinsnygga, för den här är nästan för stor. Ja, det är det. Och den här kjolen är för kort, men den här kavajen, otrolig. Otrolig. Sen har vi bara en grå kavaj. Jag har ingen grå kavaj och jag tänkte att men det hade jag velat ha. Så ja. Okej, okej. Då har vi då sista plagget. Och det är den här kavajen. Alltså den här Avora kjolen är så jäkla skön. Den här toppen är från Naked. Orinlig outfit kanske. Men det är så varmt här inne i min lägenhet nu. Och som sagt, det är fortfarande inte elden. Ja, nej men så här. Om man stänger den här. Då ser den ut så här. Inget speciellt. Eller då är den inte bra. Men den är väldigt, väldigt snygg. Öppen. Man har så här. Man har en. Så här. Men det känns för onödigt. Alltså kavajer ska man typ gå och köpa second hand. Alltså. Min bästa kavaj är second hand. Så jag tänker att. Att det är det jag ska göra. Men så. Vad blev det egentligen ut av den här halen? Kanske inte jättemycket. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Skriv om ni håller med mig om allting. Så ses vi i nästa video som är en veckovlogg.